Bygg- och anläggningsprogrammet passar dig som gillar kroppsarbete, att vara kreativ och att jobba ihop med andra. Här lär du dig alla tekniker du behöver från grunden och kombinerar teoretiska studier med praktisk träning. Självklart har du också APL, alltså praktik, som en viktig del av utbildningen. Programmet har tre inriktningar: husbyggnad, måleri och anläggningsförare. Du väljer inriktning redan när du söker till gymnasiet. Du som väljer husbyggnad lär dig att planera, beräkna och bygga hus från grund till tak, men också att underhålla och renovera olika slags byggnader. Du studerar byggtekniker och tränar dig i att hantera verktyg på ett effektivt sätt. Under nästan hela din utbildning får du jobba med riktiga kunduppdrag, till exempel att bygga attefallshus på beställning. Om du väljer måleri får du mycket träning i att måla och tapetsera, men du lär dig också en hel del om underarbete, färgsättning och olika material. Även här får du jobba mycket med riktiga kunduppdrag. När du har lärt dig grundteknikerna kan du och dina klasskamrater exempelvis få tapetsera hemma hos kunder eller ta emot fönster för renovering. Du som väljer anläggningsförare lär dig att köra grävmaskin och hjullastare. Med maskinernas hjälp tränar du på markarbeten för till exempel husgrunder, dränering eller ledningsnät. Du lär dig också att anlägga parker och trädgårdar och att lägga plattor och sten av olika slag. Precis som på de andra inriktningarna är riktiga kunduppdrag en viktig del av utbildningen. Oavsett vilken inriktning du väljer är målet att du ska kunna gå rakt ut i arbetslivet efter studenten. Därför får du också lära dig mycket om säkerhet och ergonomi, alltså hur du ska använda din kropp för att orka hela arbetsdagen och undvika arbetsskador. Vårt program är dessutom certifierat av Byggnadsindustrins yrkesnämnd. Det är en garanti för att utbildningen håller extra hög kvalitet. Välkommen till oss på Bygg- och anläggningsprogrammet.